Atlantis. Anh Venta. Anh Venta bố bà bà ốp nó bạc thị. Henry. Bà không. Đi ta hắn xít tờ stil. Ôi. Vad är det för något? Den var rolig! Oh, yeah. Måste locka den så. Oj! Oj! Vilka melodier i den där. Titta! Ni får läsa på. Magic touch. Det hörs bättre när ni är inomhus. Inte här på motorbanan. Den var fin! Hoppen kan jag ta här. Nästa. Vi lägger dem där så länge. Annars blir det för mycket för André. Ja, det kan ni gå igenom sen när ni kommer hem. Bra. Hej där. Nu ska vi ta nästa. Jag vill ta den. Jag vill ta den. Mm. Vad är det för något? Vad är det? Oj! Titta! Oj! Alfabet. Alfabetet. Ja, det är pussel. Pussel. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z O Ö. Ja, papper. Henry. Då tar vi nästa. Han väljer själv. Va? Han brukar välja själv. Ja. Jag valde den. Då ska vi väl ta den. Nu ska vi öppna själv. Nu ska vi hitta på själv. Ont om pappret. Va? Ja. Oj! Henry! Ja, den var fin! Traktor! Hoppa upp, titta ut, havet! Oj! Fisk, båt! Ja, vad ska vi ta nu? Den där? Då måste vända på den. Oj! Det är ljuden på en bondgård. Man får ta bort den här flärpen. Batterisäkringen. Jaha, det är någon säkring. Det är på baksidan. Man kan ta bort den flärpen. Spiderman. Ta med nästa. Vad är det? Nej. Spiderman. Nu ska jag öppna. En stol. Oj, en traktor. Den var stor. Man kan köra med den på golvet. Tutut. Traktor. En andas, suckar, han suckar. Ja, han ber ge. Pappa ge. Oj, små socker. Oj.
här tar jag inte upp nu. Det är några legoklossar. Ja, Duplo. Ja, det är kanske någon som ska skruva sig ihop. Jag kommer inte ihåg. Det är så bra. Har du inte någon...